passövningar. När man stod i trianglar så här så passade man. Orange. Ja. Ja, hopp in, hopp in. Hej! Kör! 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 Bra om du är offside alltså. Ja det är, man får. Så var det. Men Johan kan ju säga att jag kan vara lite offside, kolla det nu. Oj. Nej, inte offside. Oh, bra för dig. Kom då! Åh, vad snyggt! Åh! Fina pictures nu. Bra spel. Fick vi med. Uff.